Tjena, det är Hampus här och välkomna till del 2 i Rollercoaster Tycoon 3. Och ja, jag har precis uppnått den här entreprenördelen här. Så det är bra. Jag har fått nya uppdrag. Besökare i parken 450, upprätthållet i 3 månader. Det ska nog inte vara så svårt. Jag har redan uppnått 450 så nu är det bara att vänta på den då. Besökare i rent poolkomplex 100. Ja, men det fixar vi. Det är inga problem. Oj, jag tror nästan jag har uppnått det redan. Vi ska kolla här. Hur många besökare har vi egentligen här? Står inte det någonstans? Här. Åh, jäklar. Det är många. Totalt antal kunder. 268. Oj. Jag har uppnått de här grejerna sedan länge nu. Så det är inga problem. Det laggar så fort det blir natt. Så coolt det är. Kolla här. Så coolt. Ja. Nu har de lagats ju. Gött. Gött, så bra. Det var några grejer som gick sönder sist om ni kanske minns. Okej. Okay. Bara vänta till dagar för det blir så mycket lagg när det är natt. Det är ett synd faktiskt. Så man kan dra ner settingsarna till nästa del eller någonting. Okej. Okay, okej, okay, nu börjar det bli dag här tror jag. Så nu är det dag igen. Jag tror att jag kan andas typ så här vattenskan och såna här grejer. Men jag ska kolla först här. Okej, okay, här. Sen nu, stolar är kul att ha. Det kan vi adda massa. Det tycker jag vi addar här på sidorna. Så, tre där och tre där, så. Så kan folk ligga och sola. Så. Sådär. Det gäller inte att vara snål, förstår ni. Den stod väldigt dumt till där, men. Ah, ja, det gör inget. Vi kan ha stolen där istället. Okej. Okej. Då ska vi se. Här ska jag stola med. Det glömde jag. Nej, fel håll. Fel håll. Det har börjat lägga sig folk i stolen nu. Jag tycker det är jättekul. Kolla här. Ja, men gud. Så himla cool. Ja, herregud, så himla cool. Nej, vad händer? Nej, vad gör jag? Nej, försvinn inte. Vad gör jag? Nej, så. Förlåt, kom tillbaka. Kom tillbaka och lägg er. Nej, gå. Nej, det var fel utav mig, måste jag säga. Vad händer nu då? Nej, jag får inte hålla på och åka runt med den här, för det händer massa grejer då. Kan jag ta typ, här, hopptorn kan jag ha. Det är gutt att ha. Det är riktigt gutt att ha. Sätt det här, tror jag. Så man håller in skift för att göra. Ja, men jag håller in skift för att göra den högre. Som jag kan. Shit, hur gör man? Jag vet inte hur man gör. Ta bort den, så gör vi så här. Zooma ut lite. Så, nu så. Haha, gud den var dyr. 4 räcker. Det räcker. Som är coolt. Okej. Här måste vi jämna ut igen ju, det glömde jag. Det fixar vi. Vad gör man det då? Här gör man det. Så. Ser du gå här nu? Jag glömde bort vad det var. Ja, jag har nått upp den här. Perfekt. Det är bara den här kvar. Det tar inte så lång tid. Jag tror inte jag behöver göra så mycket mer med den här nu. Jag skulle kunna adda lite så här vattenskarna. Det är kul att ha. Ny attraktion. Reese Peanut Butter Cups. Självklart att du ska adda den först. Det låter jättekul. Se var den ligger. Här ligger den. Typ koppar eller någonting. T-koppar. Bara sätta den här. Jag vet inte vad det är. Vi kan sätta den här borta faktiskt. Snurrar han ut en nödstopp igen? Skämtar du? Den får nödstopp hela tiden. Så himla coolt att ha den över vattnet så här. Nej, det är så himla coolt. Jaja. Vi måste kolla till snurran först. För den mår inte bra just nu. Här. Varför får den nödstopp hela tiden? Nu besiktar vi den mer ofta tror jag. Och vi kan anställa en till, vad heter det? En till sån här, Gunnel. Han får heta... Okej, det blir jättebra. Och så kan han vara rosa. Nej, Gunnel ska vara rosa. Han får vara grå. Gunnel ska vara rosa, självklart. Alltså Gunnel, vilken legend. Men vad gjorde jag nu? Jag skulle släppa han här borta ju. Här. Ja, men det är ju den enda. Ja. Okej. Okay. Det blir bra.
Okej. Tekoppa nu. Jag ska bara se hur den funkar. Jag tror man kan bara sitta i den bara för att testa den, tror jag. Så här typ. Kul ju. Hej, hej, hej. Ljudet av barn som roar sig. Det finns inget bättre. Shit, vad en gnisslar. Gud, vad hemskt. Kan man inte ändra oljningsmedel här eller någonting? Jag vet inte. Okej, vi gör så här. Vi stänger av den. Nu har snöran lagats. Gött. Gött, eller gött. Ska nog sätta en gång till den här faktiskt. Eller vad heter det? Kögång. Så här. Men du, där var inte ingången. Måste göra en ingång nu, vi kan göra en kögång. Smart. Här gör man det. Okej, där blir bra. Där kan utgången vara. Det rimmar ju till och med, så blir coolt. Jaja, då kan vi göra kögången här, tror jag. Kunde jag göra så här faktiskt för att få lite... lite variation, är du? Nej, där blir det bra. Måste bara få det här och... få ett schysst flow i sig. Nej, nu börjar det regna med. Skit, jaja. Men det finns ju paraply i information, så det är ju lugnt. Okej, den har vi här. Tror jag. Ja. Så. Jag tror vi kan sätta den. Nej, vi sätter den hit. Det blir bättre. Nu kan vi lägga till lite fler sådana här, tror jag. Så här. Så. Så kan folk gå in där. Och så öppnar vi den. Sådär. Och så kan vi ha kortare besiktningstid på den. Så. Nu ska den där börja igen. Jag gillar inte de här förverkerierna, alltså. De är alldeles för bangiga för mig. Högst pålitlighet. Pris. Gött. Okej. Okay. Då ska vi se. Det går bra ju. Nu börjar den köra så här. Det är nog bara en testgång här, tror jag. Vi kan nog sänka priset på den. För jag tror det är ganska dyrt ändå. Så blir det bra. Okej. Okay. Och den här flyter på bra här. Ja, det. Jag vet inte vad mycket mer man kan göra här. Men med att bara vänta här. 3 månader måste du hålla på. Vi bara spola här. Går det fortare? Okej, här går det ut lite folk och så. Kul att se hur allting bara flyter på liksom. Här måste jag sätta något. Mat! Jag har inga matstånd överhuvudtaget. Det är dags att fixa nu. Nu kör vi. Nu gör vi en mini McDonald's här. Burgare. Självklart ska vi ha burgare. Här. Nu ska jag ha massa standardburgare. Vad är det här nu? Kryssar för att lägga till pickles till standardburgare. Ingen gillar pickles, så det ska vi inte ha. Vissa kanske gör det. Vad är det här? Utmaningar. Du har erhållit en ny utmaning. Kebabskandalen. Kebabskandalen nyligen resulterade i att en välkänd snabbmatskedja gick i konkurs. Nu står din leverantör med... laget fullt av kebab. Kan du hjälpa till att sälja 100 kebab på 2 månader? Det blir en stor summa pengar om du lyckas. Det ska vi nog fixa. Vi ska nog ta och lägga till kebabkök istället då, tror jag. Om det finns. Vilket det borde. Har inte jag... jo, men jag har modiska kebabber. Här. Här är kebab ju. Ja, men det är bara att sänka pris på all kebab så säljer du lätt. Tror jag. Spärrarna på luftbanan har fastnat i stängt läge. Skämtar du? Hur kan det hända? Ja, men det är bara att gå och laga. Tror jag. Ja, de fixar det. De ska gå och laga automatiskt. Så jag räknar med att de gör det. Okej, nu ska vi se. Kebabben sänker vi till 1 krona, tror jag. Eller 1 dollar. Nej, shit vad billigt det här är. Men det gör inget. Mellanstor kebab. Ska vi sänka till... vad ska vi ta? 1,75 kanske? Stor kebab. Ska vi sänka till... till typ 2,25. Tror jag vi tar. Så. Och extra stor kebab. Den ska vara... 3, tror jag. Så. Och så kan vi lägga till ketchup till alla. Nej, det var chilisås. Det är klart vi ska ha chilisås till.
Tror jag. Det är gott med chilisås. Ost är också gott. Shit vad gott med ost är. Okej, vi kan ha så. Okej. Vad är det här? Vad är det här? Kusin för mycket chilisås. Ja, man kan välja mängden med. Som är gött. Jag gillar inte att det är så mycket chilisås. Jag ska nog ha det där som det är. Ost ska det vara mycket. Vänta, kusin för att låta kunden bestämma. Det är klart att kunden ska få bestämma allt. Självklart. Så, nu kör vi. Det här kommer bli så... Kolla här, alla bara strömmar sig bara för att äta, kolla här. Åh, kebab. Total vinst, 1 krona. Ja, det är, jag antar att det bara är att vänta nu. På att den här säljer. Ah, ja. What? Snurrar snurrar ut nödstopp igen. Det finns ingen mekaniker i närheten för snurran. Nu är det snart en mekaniker i närheten. Åh, oh, grattis att visa stor entreprenörskap igen. Men hur klarar du som magnat? Det går ju bra ju. Jag är redan på sista nivån här. Besökare parken 600. Det har jag snart uppnått. Och besökare i rent poolkomplex 150. Det har jag redan uppnått med, tror jag. Parkbetyg 650. Minst 4 månader. Parkbetyg 650. Jag är snart uppe där ändå. Inte så långt kvar. Spola framåt igen. Hur många är det här nu egentligen? Jag ska nog sänka priset här, för det... Egentligen ska man inte sänka priset så mycket som jag gör, men... Det blir bra. Det här blir nog bra. Kanske borde aldrig en vattenrutschkana. Vi har redan fått kebab-skandalen. Moriska kebab. Ja, men jag har inte tackat ja än. Nu tackar jag ja. Har det börjat regna igen? Nej, jag gillar inte regn. Det laggar så mycket när det regnar håller på. Se här. $10, 100 spänn än så länge. Nej, shit vad billigt det är. Jag hade velat gå hit och bara käka kebab. Som det är gott. Okej, en dricka till kan vara bra att ha. Det ska vi ha här. Läsk är bra att ha. Det är bara att köra här, tror jag. Is ska man ha till alla, tror jag. Det är gott. Ska vi välja att kunden bestämmer allt. Okej. Då så. Har fastnat igen. De går och lagar det där. Det är lugnt. De fixar det. Men varför gör alla nödstopp nu? Allting bara går sönder hela tiden. Ja. Vi öppnar dryck. Ska sänka priset på läskdryck. Nu har disco lagats med det. Det är gott. Och vatten. Vatten ska vara gratis. Det tycker jag ändå. Så schyssta är vi. Gratis vatten på ett nöjesfält. Kan det bli bättre? Så det sänker vi till 0. Många besökare är hungriga. Överväg att öppna fler. Motstånd. Maston. Sista motstånd. Kontrollen för snurrarna går sönder. Igen. Alltså gud vad det går sönder hela tiden. Får du ha större besiktning på det här, tror jag. Ah shit vad mycket nya grejer det blir nu hela tiden. Först lagar vi den här. Ja, jag får nog ha större besiktning på den här faktiskt. Eller oftare besiktning på den här. Jag har så ofta besiktning här. Så det... Fattar inte att den kan gå sönder eller? Men det tillhör väl spelet antar jag. Okej. Fler matstånd var det. Det ska vi allt fixa. Jag tror jag ska lägga till någon här med tror jag. Matstånd. Se vad vi har mer. Choklad. Smörgåsar. Det är ingen som... Va? Du har sålt ett enormt antal kebab och ökat kundförtroendet. Ta emot den här belöningen. Ah, shit vad mycket pengar jag fick. 5000, det är gött. Mackor det gillar alla, det ska vi ha. Ostmacka. Allting på ju, självklart. Tomat. Det gillar man. Fast jag behöver nog inte trycka i kryssyron då om jag väljer de här faktiskt tror jag. Varför finns ens de här? Kan inte bara alltid vara på de här? Fattar inte jag. Ja, vi säljer priset för ostmacka här. Det här får vara rea nu på ostmackor. Skinkmacka kan också vara. Det är typ Subway där, inte det? Korvmacka är gott. Ja, det blir bra det här. Öppna. Perfekt. Okej.
Ska se hur det går för utmaningar. Här tror jag. Finns inga aktiva utmaningar, men jag accepterade kebab-grejen. Ah, ja. Ah, shit, varför skulle jag öppna alla de här för? Ah, ja. Massa mackor nu säljs. Det är bra. Vi måste ha lite dricka med till mackorna. Man, allt, ja. Dricka ska vi ha. Riktig citrondricka, det är gott. Is ska det vara till. Och så, ah, men vi väljer bara här ju. Så. Och så kan vi bara... Det är typ citrondricka där, tror jag. Ja, men förmodligen, Hampus, förmodligen. Eftersom det är citron på. Det blir bra. Okej, ju. Ska jag säga vad som händer nu? Tror det inte var... Ny attraktion! Snurrande stål! Det låter ju intressant. Jag undrar vad jag ska göra för att få parkbetyget att gå upp. Se. Har jag fortfarande inte 150 i poolkomplett? Shit, vad få människor det var här nu. Shit, alltså. Nästan sänka priset. Nej, nej, hörni. Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi göra en vattenrutschkana. Det är kul. Så man gör det här. Man måste avsluta del nu, men vi gör det här på slutet nu i alla fall. Inte där alls, men... där. Här. Okej, nu ska vi se vad det här är. Gummiskepp. H2O-bana. Kroppskana. Lugna floden. Vi kör H2O-bana. Det ser roligast ut. Okej. Okay. Då kör vi. Jag kommer inte ihåg hur man bygger sånt här, men... Okej. Okay. Man roterar med Z. Så kan man ju höja den så, just det. Så ska vi se. Om vi börjar ganska högt upp nu då, så vi kan få en riktig splash när man kommer ner. Vi kan vrida den sådär. Höja den till typ ofantliga höjder, typ. Så. Sådär. Så det räcker så. Så räcker. Sen ska vi ha lite vanliga gångar här med. Som man gör exakt så här. Inte gångar, men vad heter det? Stup heter det. Så tror jag. Sen ska vi nog ta göra en sväng här med. Kan vi göra det så här? Den var lite stor den svängen, men jag ska se här. Ja, ah, det blir bra. Det blir bra med den svängen. Så. Och sen ska vi nog göra en lång sväng där. Nej, det ska vi inte alls göra. Det blir jättekonstigt. Ska jag göra en rak väg här faktiskt. Sen ska vi göra en korta svängar. Sen, hörni. Nu kommer det roliga. Nu ska vi göra en sån här. Åh, det här kan bli kul. Jag vet inte hur det här kommer bli. Men det är klart vi ska ha en tunnel som avfyrningsramp här. Okej. Okay. Jag kan nog ha hela den här som avfyrningsramp faktiskt. Så här. Nej, vänta. Oj. Så. Nej, vi ska inte ha en rak. Så. Nu ska vi se. Så gör vi. Det här kan bli väldigt intressant. Det här kan bli väldigt intressant. Vi ska nog testköra den. Jag tror man kan testköra den i alla fall. Oj, inte åt det hållet. Tack. Nej, den ska jag kvar. Så. Okej. Okej, vi testar att testköra den nu. Så man kan det. Nu kör vi. Nu är det natt så nu laggade balla här. Men ja, vi kan kolla så här istället. Okej, okay, så här kommer det åka alltså. Man åker tydligen på sådana där. Åh, nu kommer den. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Åh, det är precis som man landade ju. Så var coolt. Åh, ja. Det blir perfekt ju. Nu måste vi ha en gång till den här. Oj då. Så kan det gå. Av någon anledning så kraschade allting typ. Mitt inspelningsprogram och... liksom typ allting kraschade på en gång. Så det var därför allting stängdes av. Men i alla fall, jag har nu byggt klart allting och öppnat den här. Och jag märkte inte att det kraschade, så jag spelade en bit. Och det var därför jag har kommit så här långt nu, om ni undrar. I alla fall, jag har öppnat den här nu. Och ja, som ni kan se så
Vänta. Kolla var de flyger. Ja, jag måste avsluta delen här. Men tack för att ni tittade. Glöm inte gilla videon, skriva en kommentar. Så syns vi i del 3. Så, hej då!